Där är Power Morgon, Jonas här. Darja här. Och nu då, nu Darja. Är det dags, eller? Darja är ju den kanske mest internationella personen vi har här på Power. Hon har bott i Norge och också, har du bott i Polen också? Nej. Du har bara polsk påbrå också? Ja, polsk, syrian, norsk, svensk, allt. Det är en helvetisk blandning, är det? Det är kaos. Du pratar inte polska? Jo. Du gör det? Det är flytande också. Är det sant? Prawda mówię po polsku dobrze. Det, några konstiga påskord kan jag inte, men det har ju växt upp här i Sverige. Det finns ju någon såhär hatkärlek mellan Sverige och Norge. Alltid. Det får man väl ändå säga. Men det är samma sak. De hatar, älskar Sverige också. Mm. Det är jättemycket såhär norsk-svenska skämt som de drar. Ja, vi har ju Norgehistorien, de har ju Sverigehistorierna. Det är liksom samma sak på båda sidor av gränsen, bara att man skrattar lite åt varandra sådär. Ja. Men jag har ju växt upp med lite ord sådär som man alltid har tyckt, eller trott vart norska då, men som... Mm. Sen har visat sig att det inte är det. Vi kan ju gå igenom några av de här klassiska då. Bananen var vi inne på där, guleböj, det heter det ju inte då. Nej, men jag fattar inte varför alla tror det. Men för att norska är ju typ, men de är väldigt, ni är väldigt rakt, eller ni säger, men de är väldigt rakt på sådär. Ja, men det heter inte gule, vad heter det då? Banan. Det heter banan. Banan. Ja. En annan som jag hade favorit jag hade var ekorre, det heter tallefjant. Det fick jag lära mig när jag var liten, men så är det ju inte heller då, har jag förstått saker och ting. Men du, inte... Jag vet inte, nej, det har jag aldrig hört, tallefjant. Okay. Nej, men ekorre tror jag också, ekorre, nej, jag vet faktiskt inte vad ekorre är på norska. Det här är ju en klassiker också, toalettpapper. Dopapir. Ja, rumpekrafs. Rumpekrafs? Ja, det skulle ju kunna vara det på norska, eller? Men det är inte det. Nej, det är dopapir. Dopapir. Men för det är ju också då, för det kommer ju till några riktiga ord då till exempel, som ju, alltså de här hittepåorden då, de skulle ju kunna vara på riktigt när man hör dem då. Mm. Jag har ju några, vi har en till för sig, haj, en klassiker också, kämpetorsk. Kämpetorsk, är det så? Men det är inte så, nej. Nej, haj är väl haj. Okej, det är haj också. Ja. För det är ju så konstigt då, för att så här, då undrar vi så här, vad heter då skallerorm på norska? Skallerorm? Mm. Jaha, jag vet inte ens vad det är. Klapperslang. Klapperslang. Slang är ju orm. Ja, klapperslang. Det är väl att skallerormen har en skallra bak som klapper. Aha, du förstår ju att det är ju så här norska låter. Du nej. Förstår, det är ju inte så konstigt att man har växt upp med att tro att toalettpapper är rumpekrafs. Att man krafsar sig i rumpan. Ja, men det är bara för att... Eller? Nej, verkligen inte. Grodyngel är ju också väldigt roligt på riktigt på norska. Vad heter det då? Det heter rumpetroll. Ja, men det finns. Ja. Det ordet finns. Det är inte, då är det inte så konstigt att man tror att banan heter guleböj. Jo, ja, men det är sant. Det är ju inte konstigt. Men... Norska är ju jätteroligt. Guleböj. Ja, jag har en annan favorit som jag vet. Det är fjäril är magisk också. Det kan du berätta vad det heter. Fan, vad var det nu igen? Vänta. Sommerful. Sommerful. Det är alltså sommarfågel. Ja. Enkelt. Ja, det är fint. Jag måste ändå älska norska. Att ni krånglar ju fan inte till grejer. Nej, alltså. Eller hur? Nej. Det är, så här, är det rakt på sak? Ja, vad enkelt. Är det? Det är en fågel. Det är inte riktigt en fågel, men det är typ en fågel. Och den kommer bara på sommaren. Sommerfågel. Sommerful. Ja. En annan favorit jag har. Det här är kanske det bästa. Det här är ju egentligen inte så mycket norska språket. Så där, men jag gillar Harry Potter. Då undrar jag dig sådär, vet du vad Harry Potter? Professor Dumbledore då, som han heter på den engelska, vad han heter på norska? Nej, men nu, jag vet det, men jag vet att det är något roligt. För i den svenska boken så heter han ju bara Dumbledore. Vi tänkte, varför? Han heter ju det, så han får bara heta professor Dumbledore. Det tyckte inte norrmännen när de översatte boken. Jag vet inte vad det är, men jag har hört att det är någonting konstigt. Han heter alltså Humlesnurr. Humlesnurr? Ja. Var är det? Professor Humlesnurr? Men varför då? Humlesnurr? Så vadå, är han med humle? Gillar han humlor? Jag har ingen aning. Åh, gud. Varför kunde han inte bara heta Dumbledore på norska också? Han heter ju det. Nej, det är där era norrmän, där gick ni över gränsen. Ja, där, nu tröttade ni till och med Darja på er. Nu var det för då mycket. Då hade fan mig gått. Då har det gått långt. Alltså, verkligen. Fuck, I'm lonely. Lau, Anne-Marie här.